Då ska vi titta på när maskinen är värd 90 000 kronor. Det är alltså detsamma som att säga att V av X är lika med 90 000 kronor. Sådär. Och så sen så kör vi igång. Jag skriver här 185 000 gånger E upphöjt till minus 0,285. X är lika med 90 000. Och så löser vi ekvationen på det här. Jag dividerar båda sidorna med 185 000 delat med 185 000. Så får jag här då E upphöj till minus 0,285x är lika med 90 000 delat med 185 000. Det är lika med det där. Inte så jämnt. Utan det jag gör då är att jag delar både täljare och nämnare med eh, 1000. Så får jag i alla fall 90 delat med 185. Det kan jag också få utifrån det decimaltalet genom att trycka S till D. Och här får det även förenklat ytterligare. Men vi kan låta det vara så där. Det vi ser att både 90 och 185 slutar med en femma. Så båda två här är delbara med 5 och Gör vi det så får vi 18 här. Och 185 delat med 5 blir 37. Men vi kan för att inte komplicera sakerna allt för mycket så kan vi låta det stå så där. Sen tar jag naturlig logaritm på båda sidor. Så då får jag minus 0,2. 85 x är lika med ln. Det här är 90 genom 185. Och sen då så tar jag delat med minus 0,285 på båda sidor. Så delat med minus 0,285. Och delat med minus 0,285 där. Så då får jag att x är lika med ln 90 genom 185 minus 0,285 så x är ungefär lika med då tar vi och tittar vad det här blir då ln gör parentes 90 delat med 185 slut parentes delat med minus 0,285 så, Och då får jag det till det här ungefär 2,5 år då. Så ungefär 2,5 år. 2,5. Så svar. Efter. Cirka 2,5 år. Är maskinens. värde eh, 90 000 kronor så där.